Då ska vi uppmärksamma Petrina Solange. Hon fick en jättefin utmärkelse för ett halvår sedan ungefär. Jajamän, hon blev korad till Sveriges roligaste kvinna 2015 på Svenska stand-up-galan. Mm. Låt oss kolla lite grann på hennes humor, hur det kan låta. Jag ska gifta mig med en asiatisk kvinna. Och sen ska vi få barn. Och då ska jag döpa de barnen efter asiatiska maträtter. Så de ska typ heta, de ska heta typ så här nummer 56. Ja, det tyckte jag var väldigt roligt faktiskt. Grattis, en väldigt ståtlig utmärkelse. Tack så mycket. Har den betytt något i ditt liv? Ja, det var väldigt roligt. Det var jätteroligt faktiskt. Men konkret, har det hänt någonting efter att du blev utsedd till Sveriges roligaste kvinna? Alltså konkret. Jag får göra såna här saker och sitta här och prata med till exempel och sådär. Folk har ju varit lite nyfikna. Så vem är du och sådär. Så lite har ju hänt. Mm. Men sen så är jag ganska mycket på som vanligt, kör stand-up och så. Mm. Ja, vem är du? Vad svarar du om du får den frågan? Jag heter Petrina Solange och jag kör och gillar stand-up comedy helt enkelt. Mm. Det är väl hur länge har du hållit på? Sex år nu tror jag. Ungefär sex år. Men du, om man tittar på juryns motivering så står det att du har gått från klarhet till klarhet. Du har dansat lina över det otillåtna. Mm. Med ett perfekt sinne för humors grammatik. Vid det här laget ger hon oss ingenting annat än mästerlig stand-up. Hur mycket känner du igen dig själv i juryns motivering till varför du är Sveriges roligaste kvinna? Jag gillar ju det här med att liksom gå på linan mellan det tillåtna och otillåtna. Jag har ju väldigt skadeglad och rå humor. Det är det jag tycker om allra mest. Mm. Så det var extra kul att de skrev det. Mm. För det känner jag att det är ju min go-to, skadeglädjen och ondskan liksom. Det tyckte du var roligt. Ja, men jag gillar så... inte skadeglädje. Nej, men en riktig humor kan väl inte vara riktigt rolig om alla tycker att det är roligt. En del måste tycka att nej, det där var väl inget vidare. Eller? Så? Jag har lite svårt att få till rolig humor om förutsättningen är nu ska alla tycka det här är roligt. Mm. Det är lite som till exempel när man gör så här shampoo som passar för alla. Mm. Det är sällan de bästa. Då passar det inte någon istället. Nej, men lite så. Mm. När jag ska göra sån humor så blir det så. Men så tänker du ibland så här, oj, det här är lite väl vast, men jag kör ändå och hoppas det funkar. Absolut. Absolut. Och har det någon gång varit så att du bara har fallit platt, att det inte alls funkade? Jo, men så kan det ju bli. Men det enda sättet att veta det är ju då att testa. Men vad händer då när man står där uppe? Du är så ensam på scen när du kör stand-up och så drar du en vits och så gör du lite plats, är lite tyst för att folk ska börja garva och så händer det ingenting. Nej, men då så säger man så, ja, jag tycker i alla fall det var roligt kanske. Eller så bara går man vidare. Alltså det gör inte så mycket för att alltså, man dör ju inte. Det gör man inte, så då är det bara att köra på och testa. För det enda sättet att veta också om det är roligt, det är att testa. När jag är på stand-up och tittar på någon och så drar de ett skämt som ingen skrattar åt, då brukar jag skratta för oss. Men tycker du inte att det är lite jobbigt för du? Kanske du är den enda som skrattar. Men jo, men händer det att det är jobbigt för mig än jobbigt för den stackars människan på scenen? Ah, okej, du är så här empatisk och sympatisk sådär. Jag vet inte. Och det är ju inte all stand-up-publik som är det. Publiken har ju en stor del i föreställningen. Va? Ja, men jag tycker att man kan ju skratta åt det man tycker är roligt. Och det är okej att inte skratta. Det är okej att inte tycka att någonting är kul. Det är liksom också en del i det. Att ibland så tycker folk inte det är roligt och då behöver man inte skratta. Alltså man ska inte känna så här, oj nu måste jag skratta hela tiden, för det måste man absolut inte. När i livet upptäckte du att din humor bar även för andra människor? Ganska tidigt. Jag har alltid varit en humoristisk person. Inte alltid varit så att jag drar skämt hela tiden, men jag gillar ju humor generellt som fenomen och sådär. Så jag har ju väl alltid varit lite sådär skämtsam och rolig och så. Så ganska tidigt så kände jag väl att jo, men det går att skoja till det ibland. Men sen att det skulle bli just stand-up av det visste jag ju nästan inte förrän första gången jag körde. Att jag kände, men det här funkar. Ja, för det är väl kanske inte ett yrke som man tänker att åh, när jag blir stor ska jag bli ståuppkomiker. Nej, jag tänkte alltså, det fanns ju inte för några år sedan. Jag tänkte inte riktigt så. Jag var med så här, jag ska köra glassbil och äta mycket glass. Det tänkte jag ungefär hela vägen fram tills att jag kände att ja, men stand-up, det är också kul. Vad vore... Kan man ens tänka sig ett liv utan humor? Det blir svårt. Lite som att tänka sig ett liv utan musik eller kultur. Nej, det kan jag inte göra. Vad har humor betytt för dig då? Betyder det någonting? Jo, det betyder mycket. Alltså, jag älskar humor och också psykologin i humor. Hur man kan, liksom, kan man få folk att skratta åt vad som helst? Eller vad krävs då av mig för att det ska funka? Och så. Mm. Och man kan skratta åt vad som helst. Men kan man verkligen det? Får man skämta om vad som helst? Ja, det får man. Du är helt tvärsäker på det? Ja,
alla dagar i veckan. Ja. Okay. Sen är det inte alltid att folk tycker det är kul, men det är ju det är jättekonstigt om det inte skulle gå och skämta om vad som helst. Mm. Så det är klart det går. Hur tänker du ditt liv nu då som komiker? Hur ser framtiden ut, tror du? Jag ska köra så mycket stand-up jag kan hela tiden. Jag är ganska lättsam av mig på det sättet. Jag tänker, men jag kör på. Det ska bli kul. Jag ska ut på turné här också i februari med Kristoffer Appelqvist. Det ska bli just roligt att haka på hans grej. Ja. Det är en rolig jäkel det också. Mm, precis. Och vart ska ni någonstans? Var börjar ni? Vi börjar i Stockholm den 27 februari och så kör vi typ 25-26 gig runt om i Sverige överallt till den 29 april är det nog nu satt. Så det ska bli roligt. Intensivt. Vi hålla koll på det och se om vi kan komma någonstans. Grattis igen till utmärkelsen. Tack så mycket. Storslaget. Petrina Solange, Sveriges roligaste kvinna.